Då är vi tillbaka, både ni där hemma och vi några stycken fattigare, men ändå. Vi ska prata om några som är jätteduktiga på att tänka om. Jag skulle gissa att de är bättre än de flesta av oss. Då pratar jag om de kriminella, de som inte bryr sig så mycket om riskerna, utan som bara jagar möjligheter egentligen. Vi ska prata säkerhet. Det har inte undgått någon att det allt oftare poppar upp såna här historier om företag och individer som råkar ut för utpressningsförsök. Är vanligt nu för tiden att man har liksom kanske laddat ner hela det här bonusprogrammet i ledningsgruppen någonting och säger att får vi inte 1 miljon inom några timmar i bitcoin eller någonting så lägger vi ut det till personalen. Vill ni det? Alltså den typen av... Ni kanske läste några av er om den här anställda på Tesla förra sommaren som fick... erbjöd $1 miljon för att ta med en USB-sticka till jobbet, bara stoppa in i en dator. Det var allt han behövde göra. Och när man hör sådana historier och läser om sånt, då förstår man att då är ju säkerhetsfrågan någonting större än bara en teknisk lösning eller en nätverksfråga. Då handlar vi, då pratar man ju kultur egentligen. Men det är inte jag som ska berätta om det här, utan det ska några som kan sakerna göra. Vi ska börja med att lyssna på Per Samuelsson som är CIO på Cisco. Hej, mitt namn är Per Samuelsson. Tack för möjligheten att få vara med här idag på Connect to IT. Tänk om vilket passande tema. Vi har möjligheten att tillsammans tänka om hur vi kan nyttja möjligheter med digitalisering. Vi brukar säga att det är 4 stycken områden som är extra viktiga för våra kunder att fokusera och att tänka om kring för att nyttja potentialen som finns där. Att tänka om kring applikationer. Vikten av att ha full visibilitet. Hur applikationer uppför sig. Och att kunna monitorera och hantera det i realtid. Det andra området. Det handlar om att tänka om kring hur man transformerar sin infrastruktur. Automatisering är naturligtvis ett väldigt viktigt inslag här. Det tredje området handlar om att tänka om kring säkerhet. Att tänka säkerhet från start och att bygga in säkerhet i allt man gör. Att nyttja infrastrukturen och nätverket som sensor för att skapa ett fullgott skydd. Och det fjärde, men absolut inte minst viktiga området, handlar om att tänka om kring den hybrida arbetsplatsen. Och det är just det området jag tänkte fokusera lite extra på här idag. Vi kommer ju från en tid som har minst sagt varit väldigt annorlunda. Senaste 1,5 åren har vi ju jobbat helt annorlunda än vad vi var vana vid tidigare. Nu har vi möjligheten att ta det bästa utav 2 världar. När många av oss antingen precis har kommit tillbaka eller är på väg tillbaka till en hybrid modell, en mer flexibel modell. Fördelarna med det är många. Flexibilitet, miljöpåverkan, tidssparande och självklart ekonomiska möjligheter med det här också. Det var lite intressant för precis i början av pandemin då anlitade vi ett av de största konsultbolagen för att hjälpa oss att förstå var befinner sig Sverige någonstans med avseende på resfria möten och hur kan vi bli bäst i världen? Och det var lite intressanta slutsatser som kom fram. Tyvärr så nästintill toppade vi en lista i termer av hur mycket affärsresor vi gjorde i Sverige. Det var bara Danmark som la mer pengar och tid på affärsresor än Sverige. Samtidigt investerade vi relativt sett väldigt lite i att erbjuda virtuella alternativ. En annan sak som dök upp var att män tenderar att resa dubbelt så mycket som kvinnor i motsvarande roll. Och män tenderar att ta flyget mycket oftare än kvinnor. Det vill säga, mötena blir inte så jämlika som de behöver vara. Och säkerhet är naturligtvis ett väldigt viktigt område när vi tänker hybrid också och när vi kliver in i det nya normala om vi ska dra nytta av det som finns
och ta tillvara på de möjligheterna när vi kombinerar det bästa utav två världar. Vi gjorde ytterligare en studie och den visar att 98% av alla våra möten framåt kommer vara hybrida. Det vill säga minst en person kommer att delta virtuellt. Däremot så är lejonparten av våra kontor inte rustade för att kunna erbjuda en jämlik upplevelse. 94% av mötesrum är fortfarande inte utrustade med rätt utrustning som gör just det möjligt. Och här har vi en möjlighet att verkligen tänka om. Vår erfarenhet är att det är 5 faktorer som är extra viktiga för att tillhandahålla just det. Plattformen för säker digitalisering och plattformen som möjliggör effektivt hybrid arbetssätt. För det första, och jag var redan inne på det, det måste vara inkluderande. Alla deltagare, oavsett om man sitter med några kollegor i konferensrummet eller om man deltar från mobilen eller från plattan eller från datorn, måste ha en riktigt bra och jämlik upplevelse av själva mötet. Lösningen måste vara flexibel. Den måste passa ett antal olika roller och ett antal olika miljöer. Den måste vara stödjande, det vill säga den måste vara öppen och skalbar och möjliggöra att man kan ha effektiva hybrida möten oavsett vilken lösning eller plattform ens övriga mötesdeltagare nyttjar vid just det tillfället. Och säkerhet är en självklarhet. Det måste vara inbyggt från början. Användarna förutsätter att det finns. Och end-to-end encryption är enligt vårt sätt att se det ett absolut måste när vi talar om plattformen här. Och självklart så behöver den vara enkel att managera. Vi tror att vi har världens möjlighet. Cisco tillhandahåller plattformen som möjliggör säker digitalisering. Att möjliggöra effektivt hybrid arbete är en viktig del utav det. Vår lösning är för just det är WebEx. Vi har investerat väldigt mycket i den plattformen. Senaste 2 åren har 800 nya innovationer inkluderats i plattformen. Och det är inte lätt att stå och förklara. Så istället för att försöka förklara hur det kan se ut, så skulle jag vilja utmana alla nu att inte bara tänka om, utan att tänka om nu. Och jag tänkte att vi skulle titta på vad är några av de saker som finns i form av möjligheter här idag som kan möjliggöra ett effektivt hybrid arbetssätt. Låt oss rulla filmen. Tack så mycket. We're heading back to the office and work won't be the same. The age of hybrid work is here. From home to the office and everywhere in between. Work is happening where we are. Work where you want. Finding a space is easy. Just set down your phone and voila, your meetings, contacts, and calendar are a touch away. Need a meeting room? Book on the fly and you're in without touching a thing. Collaboration is easy. You can use whiteboarding and annotation to capture, share, and store ideas as they happen with the apps you already use. Could you turn the temperature down 3 degrees, please? WebEx rooms are smart, monitoring the environment, checking air quality, temperature, and noise levels, so you can optimize the space for comfort and safety. These rooms can even alert you if the room gets too crowded. You can also monitor the capacity of an entire building. Intelligent cameras monitor foot traffic in and out of the building, keeping a running count of how many people are in the space and where they are. The location of individual workers is monitored, so you can make sure your preset safety and environmental thresholds are maintained throughout your building. Location data from intelligent cameras and Wi-Fi access points are aggregated, giving you in-the-moment insights on your traffic flow and staff density across your entire working space. Need to get on the road? Seamlessly move any meeting to your phone and get going. Working from home? You have access to the same groundbreaking AI your colleagues have at the office.
that automatically takes notes, captures action items, and provides real-time transcription and language translation. Bring everything together with an Instant Office designed to deliver high-fidelity collaboration while reducing video fatigue. Make distractions a thing of the past with automatic noise removal, speech enhancement, and background replacement, so the focus stays where it should be, on the meeting. Sometimes words aren't enough. Now the entire team can participate with nonverbal cues and polling. And modern cloud calling enables you to bring the office phone with you and answer on any device. WebEx makes it easy to maintain all aspects of the hybrid workplace in one place. Identify trends and pinpoint any challenges, no matter if employees are working from home or the office. Troubleshoot issues in real time. Monitor and set parameters remotely to make sure each device and space is optimized for their situation. And with the World Map View, get up-to-the-moment system health reports on everything. WebEx products are built with end-to-end encryption, so the only people accessing your essential data are the people who are meant to. So let's get to work. From home, the office, and everywhere in between. The world is your workplace, and it runs on WebEx. Samuelsson, det där var inte, kan jag säga, de möten som jag har varit med i under året. Där har vi fortfarande haft mest fokus på att få folk att muta av och såna här saker. Så vi kan säga att vi är lite olika mogna in i den här nya normala världen. Men visst är det ändå lite meta att vi rullar en video med någon som ber oss att titta på en video. Att då har vi ju kommit några steg på vägen. Någon som verkligen har tänkt om när det gäller säkerhetstemat, och då pratar vi kanske om hela infrastrukturen, det är CIO Mikael Exenberger som kommer hit från Bufab och ska berätta lite för oss. Han är här på riktigt i verkligheten. Välkommen hit, Mikael. Hej allihop, vad kul att få komma hit och prata live. Man har ju saknat det ett tag. Jag heter som sagt Mikael Exenberger, jag är CIO på ett företag som heter Bufab, och vi är en C-part supplier. Alltså vi började med skruvar och muttrar, och nu säljer vi smådelar. Och sen har vi en sån här vansinnigt fin skrytbild vi gärna gillar att visa. Inte för att säga hur duktiga vi är, utan att faktiskt våra kunder gillar det vi gör. En viktig grej i den här lilla diagrammet är ett årtal som är 2005. När vi köptes ut från börsen tillsammans med Finnvedengruppen och Nordic Capital styckade av oss som en egen grupp. Och man bestämde att vi skulle göra en internationell expansion. Och det innebar ju att man köpte och startade bolag lite här och var. Och rätt vad det var så upptäckte man efter något år att men vänta lite, vi är ju ganska spretiga här. Vi har inte konsoliderat vår verksamhet speciellt mycket. Och 2008 så kom jag ombord, och då hade vi uppdraget att försöka konsolidera IT då. Så egentligen finns det en bild som är innan före, och det var ju när hela Bufab-gruppen hade egna servrar, egna infrastrukturer, egna mail, egna ADN, egna affärssystem, egna allting. Och man hade rätt dålig koll och man hade rätt lite synergier. Så den första av de här generationerna började 2009. Och på tal om modiga beslut, 2009 var ju precis efter att det var rätt mörkt 2008. Då hade vi en stark ledning och en stark styrelse. Men det är ett alldeles utmärkt tillfälle att försöka göra en IT-förändring, för då kanske vi inte är så upptagna med massa andra saker. Så då började vi resa runt och vi tog allas servrar. Vi byggde ett nät in till det centrala datacentret, och vi tvingade folk att få ett nytt affärssystem. Efter 5 år så var den här första generationen så att säga över, och vi hade gjort den här första konsolideringen. Det var en ganska lyckosam tid, och folk, trots att det var lite jobbigt, jag hade såg många fördelar med att ha samma processer och samma artiklar med samma affärssystem etc. Så när vi sen skulle besluta då 2014 om vi ska vi då outsource eller ska vi fortsätta att drifta i egen regi, så blev ju beslutet ja, men det funkar ju rätt bra. Låt oss inte gunga den här båten för mycket. Vi kör on-prem i 5 år till. Sagt och gjort. Och då kom vi fram till att vänta lite nu. Vårt affärssystem är ju för gammalt. Shit,
vi måste byta det igen. Så bytte vi affärssystem på 31 bolag i 26 länder. Själva utrullningen tog 2 år och 1 kvartal. Och sen så byggde vi kanske ett nytt data warehouse. Vi byggde om alla integrationer och såna saker. Och det var på det hela taget en ganska stor uppryckning av infrastrukturen och förbättring av allting vi hade. Men den här nya infrastrukturen, den lämnade oss lite i sticket. Vi hade ett SAN som inte mådde så bra. Och då fick vi lite prestandaproblem från gång till annan. Och vi fick till och med driftstopp och såna saker. Så att det var lite spänt mellan IT-verksamheten. Och när vi kom till vårt läge för att göra ett tänk om, det vill säga 1 år innan den här generationen var slut, vi skulle byta igen 2019, så satt vi ner i Holland koncernledning och sen bestämde vi att nu är det dags. Den här som vi har, som har krånglat för oss, det ska vi inte hålla på med igen. Vi ska ut med allt. Alla servrar ska väck. Vi ska släppa distribuerade skrivbord och vi ska ge folk PC för att ha ett bättre digitalt verktyg just för audio och video. Detta var 2018. Ingen visste någonting om någon pandemi. Och sen kom jag hem till IT-avdelningen och sen så var jag tvungen att vi ska slänga alla servrar och vi ska slänga alla tunna klienter. Vi ska göra om rubbet från scratch. Och då tänker man ju lite på Johanna från Swedavia att det gäller ju att ha någon bra catch för det här då. Så, men det här kommer bli bra. Vi kommer ju slippa den här krånglande hårdvaran och vi kommer ge folk det allra nyaste som finns och vi kommer kunna ge dem massa förbättringar. Så vi gav oss på det. Och det första kvartalet 2018 så i princip gjorde vi en projektplan. Vi designade det här nätet. Vi började städa AD:et. Ett AD är smutsigt. Det måste man städa ordentligt, annars går det inte att synka med de här molnprylarna. Andra kvartalet så skjutsade vi ut alla mejl. Alltså, alla som har bytt en mejlserver en gång vet hur jobbigt det är. Men nu för tiden finns det superfina verktyg till det. Så det var ju egentligen bara att hitta sånt. Köja upp hur man slänger upp alla mejl. Och sen vid en viss helg göra en slutsynk och byta MX-pekaren. Tada, har man Microsoft 365. Lite förenklat. Tredje kvartalet så kom vi fram till att vi måste rulla in alla PC:ar i Intune. Det går inte att göra på ett bra sätt på något annat sätt. Så att, men installera om alla PC:ar i hela världen, kommer mina gubbar. Så är det sant? Ska vi verkligen göra det? Japp, ska vi göra. Vi ska dessutom slänga alla tunna klienter och ersätta dem med PC:ar. Men även de verktygen är superbra. Du gör en instruktion, du gör en plattform, du har ett team som tar frågor. Sen skickar du ut de grejerna till de lokala IT och säger nu börjar vi. Så ett kvartal senare var alla PC ominstallerade. Tredje kvartalet 2018 så förberedde vi hur vi skulle då skiffla upp alla servrar till molnet. Man städade lite och sådär. Och första kvartalet så skifflade vi upp dem till molnet. 13 månader senare, molnresan klar. Fick ju pusta lite då i 2020 och då kom vi fram till att nu är allting nytt så nu måste vi ha en ny audit. Vi måste titta på hur ser säkerhet ut för oss och så vidare. Så då återigen, vi brukar ha PricewaterhouseCoopers till att göra våra audits och benchmarks. Så tog vi in dem då och sen, det blir inte lysande score. Denna röda lilla figuren i mitten där, så det var ju inte godkänt. Men vi fick en massa rekommendationer också. Så då gjorde vi dem. 1 år senare, då gjorde vi en ny benchmark och då nådde vi liksom det här ministrecket. Det vi också gjorde var egentligen att nyttja det här med molnkapaciteten till att ha tillgänglighet och säkerhet. Så vi driftar inte bara oss en molnleverantör utan 2. Har korsvisa backup däremellan. Så att stanna en så kan vi köra i den andra. Och sen har vi en tredje plats då. Där vi kan ha ytterligare en kopia i händelse av att vi blir ransomware-hackade eller vi får en total katastrof. Den finns inte nätmässigt så det bygger man då. Det viktiga med det här är ju naturligtvis inte bara att vi har en bra IT som är kostnadseffektiv och tillgänglig och säker och sådär. Utan det är ju den konsolidering som man gör. Den konsolidering som vår verksamhet vill att vi ska göra. Det vill säga att vi har samma kund-ID, samma leverantörs-ID, samma artikel-ID och kan börja jobba ihop och ha synergier kring det. Det var nog det mesta jag tänkte säga idag om detta.
Vilken häftig mening att få säga att vi installerar om alla PC:ar i hela världen. Ja, men det var bara bufans PC:ar. Nej, säg inte sådär nu, utan vi lät det bara lite mäktigt. Sådär. Det är en spännande resa och snabb också. Mm. Vi ska bli fler här nu när vi får passa på att vara tillsammans, så ska vi ju vara det. Och då ska vi också kalla upp Simon Binder som är säkerhetsspecialist på Sygate. Och jag tänker att jag börjar med dig, Simon. Alltså, det är ju lätt för en sån som mig som inte riktigt fattar att bara tänka så här. Men säkerhet, det är liksom ändå fundamentalt. Måste vi tänka om, pratar vi på riktigt om att tänka om? Men pratar vi inte bara om att tänka mer? Gör lite mer av allting för att vidga den där muren så att den kommer, ja, kommer bli godkänd till sist. Vad säger du? Jo, men absolut. Det kan ju vara ett sätt att göra att man bygger en starkare och större mur. Men jag tror inte att det är det som är framgångskonceptet när det kommer till säkerhet. Utan vi måste tänka om och se säkerhet som en möjliggörare, något som tillför värde i organisationen. Ta cykelhjälm som ett exempel där många kanske tycker att den är obekväm och den förstör frisyren och så vidare. Men nu kan man hitta cykelhjälmar som passar de här med snygga frisyrer som man ändå är beredd att investera ganska mycket pengar i utöver det man gjorde tidigare. Så att tänka om och våga se IT-säkerhet som en möjliggörare, något som hjälper oss att nå målen snarare än att bygga in oss och säkra upp och låsa ner ännu mer. Mm. Hur, alltså, det blir ju, om man går tillbaka till den här, min första lilla fundering kring den här ärliga Tesla-medarbetaren som ändå erkände att han inte nappade på $1 million. Klarar ni en sån nu? Alltså, vad gör man? Cementerar man bara igen alla USB-portar med tuggummi eller någonting, eller hur? Hur tänker man kring det, Mikael? Ja, vi klipper nog dem. Vi ser ju liksom om folk stoppar in något otillbörligt i en USB-port. Det tar en minut eller två och sen får vi ett larm från vårt säkerhetspartner. Så att han hade nog fått ett snack. Just det problemet, Clara. Men om man är lite mer liksom, seriös kring frågan, är säkerhet, kan vi säga, till och med en kulturfråga? Definitivt. Jag menar, det är ju någonting som folk avväger alltid liksom vad som är praktiskt mot att det som är säkert. Så att när vi kan göra saker som är säkrare men mer praktiska, då använder ju folk dem utan att tjafsa. Till exempel är det jättesmidigt idag med man rullar in PC:erna som är gjort och använder där Windows Hello där du slipper slå några lösen och du kan ta ett finger eller ditt ansikte så är du inloggad. Eller att du kan öppna din VPN-tunnel med certifikaten i den då inloggade maskinen och så vidare. Vilket gör att man slipper och kommer ihåg sitt lösenord. Men behöver inte det. Man slår aldrig in det. Du kan aldrig bli av med det till en hackare. Så att det är liksom både kulturen och det här gäller att göra det praktiskt för användaren. Så lyssna på en sån här säkerhetsexpert. Han sa att det lättaste oftast är det att liksom skicka ut ett sånt här mejl till killarna i ledningsgruppen, för de är lite så här ofta, nu generaliserar jag, men lite sån här narcissister som vill du vara med på det här så måste du liksom snabbt nu byta och uppdatera och så bara är man med och tankar av alltihopa då. Men det låter ju som att ni är liksom på en annan nivå då. Simon, vad skulle du säga? Om vi ska sätta någon prio här, vad är viktigast? Man kan inte göra allt på en gång i alla fall. Så vad är prio om man ska komma igång med säkerhetsarbetet, tänker du? Ja, men det är två saker. Det allra första är att titta på var står vi idag? Vad har vi tillgång till idag? Vad är det vi redan äger som vi inte använder? Vad kan vi bygga med som vi redan äger och har och maximera investeringen i det? Det andra är den här kulturfrågan som vi pratar om, att hitta ett varför för alla medarbetare, att varför ska alla vara med på tåget och hjälpa till att skapa en säkerhetskultur och en tryggare tillvaro. Och jag tycker det är spännande att när man går säkerhetsutbildningen hos MSB så lyfter man också upp att det är faktiskt varje enskild medborgares ansvar att vara del i det här försvaret, både för organisation och för samhälle. Så att jobba med det man har, få största värde av det och i andra läget jobba massor parallellt med kulturen. Easy peasy. Vi säger stort tack till både Mikael och Simon och så är ni entledigade så länge.